För 75 år sedan, plus ett par veckor, så dog andra världskriget slut. Och på Expressens löpsedel så stod det fred i hela världen. Japan kapitulerar via Stockholm, som hade blivit någon slags neutral spioncentral. Märkligt nog. Och det är värt att minnas det faktiskt i dagens läge. För när man inte gör ordentligt så brukar man få göra om. Helt enkelt. Och det som inte kom fram den gången, det kommer att komma fram den här gången. Och man kan säga så här att det har bäring på Japan till exempel, och den utveckling som sker där nu. Just. Och fred råder åter i världen. Med dessa triumferade ord tillkännagav premiärminister Attlee vid midnatt att det slutgiltiga beskedet om Japans kapitulation hade ingått. Han läste upp svaret enligt vilken den japanska kejsaren förklarade sig anta villkoren i Potsdam-deklarationen. Kejsaren är beredd att beordra alla underlydande styrkor var helst de befinner sig att upphöra med motståndet och kapitulera. Radiobudet följdes av de fyra stormakternas nationalhymner. Japans svar överlämnades klockan 19 på tisdagen då av japanska ministern i Bern. Kejsar Hirohito talar på tisdagen till en folkmassa som samlas utanför palatset i Tokyo. Enligt den japanska radion böjde sig den gråtande folkmassan ända ner till marken, skamsna över att deras ansträngningar inte varit tillräckliga. Och man kan väl säga så här att den här historien har fler sidor än vad som har belysts hittills i den allmänna upplysningen. Det är helt säkert så. Och det är fredag den 28 augusti 2020. Och nu minns han, nu är det dags för fredagsmys. Ja, vi kan ju bara konstatera att ursäkta, jag ska lägga undan den här boken. Det är som det är nu och det är mycket som drar ihop sig. Vi börjar med att tacka för era generösa gåvor, bidrag och ert benägna bistånd i att följa YouTube-kanal och be era vänner prenumerera på densamma. Att följa karlnorberg.se för fördjupningar och som sagt, tackar jättemycket för bidrag på Swish och Patreon. Det gör vi också, eller gåvor då. Vi kommer att kunna konstatera i det här myset att historien om Japan går igen av någon anledning. Och det kommer tillbaka till den här spioncentralen, eller vad vi ska kalla den för. Den verksamhet som bedrevs i Thulehuset under andra världskriget. Till exempel. Det här kokar ihop till ett som vanligt. Och precis som vanligt så finns där telekominfrastruktur i mitten på den här soppan. Och det handlar om informationshantering redan då. Även om kulor och krut eller kinetisk militär verksamhet spelade en något större roll då än vad det gör idag. Vi tar och börjar dock lite i Syrien, för vi brukar ju säga det, att det kommer att bli fred i Syrien, och det blir naturligtvis fred i Syrien, och det är inte alls lika så att säga påtagligt, även om det är en del så här flammande dramatik då mellan varmen. Och när man nu från amerikansk och rysk sida går ut samfällt och säger då att man så att säga bekräftar samarbetet mellan amerikanska och ryska reguljära enheter, då kan man säga så här att då är ju utrymmet för paramilitär verksamhet rätt så kraftigt beskuret. De har ju hittills så att säga spelat under flaggan av att de tillhör den ena eller andra parten då. De här
typen av miliser som finns där då. Eller legoknäktar om man så vill. Och nu är så att säga den delen på väg att ta slut i och med det här. Och det är alltså ingenting som kommer glädja den djupa staten. Den här djupa staten har funnits länge. Den har funnits jättelänge. Och det är naturligtvis på så sätt att det måste bli en ändring på frågan om huruvida den här företeelsen ska existera eller inte. Globalismen känner naturligtvis ingen lojalitet med olika länder, utan den är någonting som verkar för enskilda nyttomaximeringsintressen på olika länders befolkningars bekostnad. Och så kan vi alltså inte ha det. Och det är på den vägen vi är. Här i Sverige har vi så att säga en rätt så stark representation, skulle man lugnt kunna säga, när det gäller den här typen av globalister. Och vi är väl alla pinsamt medvetna om i vilken omfattning som våran ballett i horhuset adresserar den frågan. Inte alls. Och det är ju vad det är naturligtvis. Och de prestituerade eller journalistskrået gör ju naturligtvis inga stora insatser i den delen heller då. Och vi har en speciell mental disposition i Sverige som till en följd av då vår Stockholmsbyråkrati, vår ekonomiska Stockholmsskola och vårt socialpsykologiska Stockholmssyndrom. Vi älskar våra slavägare helt enkelt. Det kommer att bli förändringar i den frågan, var så säker helt enkelt. Och en av de saker som pekar på att det här kommer att så att säga lösa sig själv, det kommer nerifrån. Befolkningen har vaknat på så att säga markplanet i en så stor omfattning att den här katten kan de aldrig stoppa in i lådan. Det finns inte en möjlighet helt enkelt. Och vi vet det här med Stockholmssyndrom och så att säga den mentala dispositionen som befolkningen är försedd med för att kunna hållas i det här tillståndet. Den kommer att spricka och den spricker nu helt enkelt. Det är sånt som man konstaterar enkelt. Man ser att nu börjar till och med unga väljas bort från jobb på grund av bristande skrivförmåga. Det kommer naturligtvis inte att duga. De flesta, eller väldigt många i alla fall, börjar förstå att ord på något vis styr tankar, och kan man så att inte ens äga sitt eget språk, då äger man inte sin egen själsliga uppfattning heller på ett verklighetsanknutet sätt. Och det kan ju vara lite dumt kanske om man ska utvecklas som människa. Det är många, många, många gamla strukturer i det här landet. Det är så bara. Och de gör vad de kan för att hålla tag i sin maktposition eller sin egen nytta, vilket man väljer att uttrycka det som. Och det kommer inte att lyckas. Det är för sent. Och förlåtelser kan ju trots allt bara ges till den som söker den. Det går ju inte att ge till någon annan. Då finns det ju inget att förlåta. Så. Och vi kan se då den här teatern. Det här handlar ju, som vi har sagt många gånger och säger en gång till nu, att det här handlar om ekonomi. Det här handlar om att berika sig själv från enskilda vinstmaximeringsintressens sida. Det är vad det här handlar om. Det handlar inte om religion. Det handlar inte om ismer. Ingenting sånt. Har aldrig gjort och kommer aldrig någonsin att göra. Det är och förblir kontrollverktyg för att styra och kontrollera människor. Ingenting annat. Det är länge sedan NK bildades. NK blev naturligtvis en av de största bidragstagarna, eller butikerna i NK ska vi säga, och det är väl lite av så att säga tingens ordning så här i tiden. Det finns mycket historiens vingslag kring det här, och sanna mina ord, om inte de vingarna har en del sot i kanterna helt enkelt. Man kan säga att det är fallna änglar till stora delar som håller på här. Och har hållit på. Det är inte mer med det. Det är, som sagt, det är samma familjer. Det är samma intressen.
då som nu. Det är ingen skillnad. Och man kan säga att när nästan var tredje krona från staten har gått till NK, enligt Svenska Dagbladet, så får man väl tänka efter då liksom. Då kan man väl tänka att NK-grundarens familj där då sitter ju faktiskt i, jag håller på att säga, både i familjen Wallenberg och ja, brodern till den då som sitter i familjen Wallenberg, den, han sitter ihop med Societies Global styrelse. Och det är naturligtvis ingen slump det här heller. Och det här är som sagt, som vi sa från början, det var en, så att säga, en rätt utpräglad spioncentral. Alltså den diplomatiska verksamheten som bedrevs av Sverige under andra världskriget var ju naturligtvis häpnadsväckande stor. Och ja, det hade ju så att säga goda grunder. Det fanns en anledning till det, om vi säger som så. Det kommer vi tillbaka till i det här. Och vi ska ta en sväng om den här historien med islam för att så att säga, ja, såga av den lite till då. Och det är väl så att om man tittar då på den, vilka geografiska ytor som religionen islam egentligen har styrt under, låt säga, de senaste 100 åren då, för att bara ta en tidsperiod. Och ja, det är ju inte så många då, kan man säga. Däremot har ju då så att säga religionen islam använts av den djupa staten för att skapa partisering och polarisering inom ramen för islam. Det är ju så. Och så att säga, för att kunna härska genom söndring över geografiska ytor, för att kunna exploatera de här geografiska ytornas naturresurser, företrädesvis de strategiska naturresurserna. Men det är ju ingenting som religionen islam har kunnat påverka eller styra. Och det finns ju sådana här glada lirare på nätet då, eller troll, som på något vis tror att telekominfrastruktur och kraftförsörjning viker sig för religion. Ja, det är svårt att tro att folk på allvar håller den, så att säga, intellektuella spänsten som de anför något sånt. Men ja, man får faktiskt undra här hur det här egentligen hänger ihop. Det var så i Mellanöstern i början på 1900-talet fram till 1920 där ungefär, så då var ju Mellanöstern till stora delar mycket sekulärt, och det fanns någonting som heter panarabism och så vidare. Och det där passar ju inte så där jättebra då, om man så att säga, om man skulle ta och sno alla naturresurserna därifrån, företrädesvis oljan då. Det var ju ingen höjdare, om man uttrycker det som så. Det krävs ju faktiskt att det finns, att folk är upptagna med att kivas med varandra. Så det var in där, och det var att infiltrera och korrumpera som gällde som vanligt för att kunna härska genom söndring. Det är den vanliga metoden. Och för svensk vidkommande känner vi naturligtvis igen det här beteendet. Det finns fortfarande. Det är inga tillfälligheter att vi ser Ericsson hålla på, eller Investor hålla på som de gör och alltid har gjort. Det är ingen som helst skillnad. Och där kommer vi tillbaka till Japan igen med den här kejsaren Hirohito då. Och den verksamhet som han bedrev för att fördröja krigsslutet så att man skulle kunna få igång det kalla kriget och så vidare. Det här sitter intimt kopplat till Sverige hela vägen, och det har inte varit någon liten roll som Sverige har spelat, någon obetydlig roll, inte alls på något sätt. Och vi är ju så att säga mer roade här av bröd- och skådespelsindustrins förehavanden, det är Mello, och det är liksom, ja, allt sånt här, det är sport och hej och hå. Och som vi har sagt vid ett antal klipp, så är det ju så här att innan varje stort paradigmskifte så brukar då kockar och musiker och sånt här, det brukar ha en otroligt stor roll i samhällsbilden. Och vi kan väl säga att vi har väl passerat nu kulmen på det här, och nu är det utförsbacke för den delen. Och det är klart att det är väl trevligt med musik och så. Det kan man ju tycka i olika sammanhang, men det är ju frågan om då någonstans vilken roll ska den här musiken spela, och vilket, alltså vilket syfte ska man ha med den verksamheten egentligen. Det är väl också så att vi kan ju inte kanske tillskriva oss själva att vi har haft och tagit ett allt för stort ansvar för vår egna
medvetna medvetenhet när det gäller situationen i samhället och omvärldsutvecklingen. För då hade vi inte befunnit oss där vi är. Så enkelt är det också. Så det är ju liksom, det blir vad det blir också. Vi har att lasta oss själva för att vi befinner oss där vi är. Det ska man inte alls förneka, helt enkelt. Och när var tredje musiker är på väg att lämna musikeryrket, ja, man kan väl säga så här att drivkraften för att hålla på med någonting bör ju komma inifrån på det sättet. Alltså, i den mån så att säga samhället är avpassat för det här, ja då, fine liksom. Men det är många saker i det här nu också som är helt skeva. Det ska man också vara ärlig för. Det är bara så. Vi måste förändra oss. Samhället kan bara förändras om individen förändras genom att utvecklas. Det är bara så. Och ingenting annat. Alltså förändras till det bättre då. Och ja, det är många, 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 många saker som konvergerar ihop nu. Och det här har ju en gemensam nämnare, att det går till jättestora delar ut på att hamna inne i Sverige. Och så att säga, den svenska rollen i olika sammanhang. När Donald Trump sa en gång, eller han twittrade om en, ja, Covfefe, ett uttryck då, det fanns ju massa olika tolkningar på det här, vad det egentligen så att säga kunde betyda, och det kunde betyda på arab, gammal, eller modern arabiska, att stå upp mot de fallna då, eller fallna änglarna då, eller ja, så att säga stå upp mot de forna fallna änglarna. Det var liksom lite tolkningar på det där i olika sammanhang, och ja, och så kunde det betyda då att vi vinner det sist också, och sen. Men så kunde det också faktiskt betyda en lag som har genomförts. Och den har med telekommunikation att göra, det här. Och det sa att det måste sparas. Och så finns det en tillägg till den här också då. Och då kan man säga att den delen har inte till någon ringa omfattning bäring på den verksamhet som bedrivs av Ericsson till exempel. Och att Ericsson är på väg upp i ljusa verkligheten, det behöver man inte vara sådär skitsmart för att konstatera längre. Det går helt enkelt inte att missa. Det här metoden man har använt då, som vi var inne på nu just här, det är att härska genom söndring, och så att man infiltrerar och korrumperar. Och i Syrien, i de här paramilitära enheterna då, så de, ja, utbildas hit och dit. Det är de här instruktörsförbanden håller på med när de är nere. Och det är ju mera sällan det handlar om reguljära förbandsutbildning, om man säger som så. Det är mer ovanligt när det handlar om då, och speciellt inte när det handlar om regimskiften och sånt. Då är det ju vad det är, helt enkelt. Och de här ska förses med vapen och så vidare. Och då kommer det här med Benghazi och alla såna här grejer in i det här. Så det är som ett intrikat nät, helt enkelt, där det här samverkar. Och en av de, så att säga, den exekverande handen, eller verkställande handen då för det här, det har ju varit amerikanska utrikesdepartementet och underrättelsetjänsterna då. Där då de här underrättelsetjänsterna är då kritiskt beroende av en telekominfrastruktur, och den telekominfrastrukturen tillhandahålls då av Ericsson då till exempel. Och eller ja, inte bara ett exempel, utan det är jättestort, därför Huawei inte ska vara där. Från Huawei får styra transmissionen eller växlarna, så kommer inte signalerna gå på samma sätt som de gör, och som man önskar att de gör, helt enkelt. Och de här, ja, reguljära förbanden, de är ju så att säga ställda i en militär hierarki, så att säga, det är mer en öppen historia. De här paramilitära grejerna, det är ju så att säga, man utrustar miliser och griller alltså, och klaner och såna här grejer, och så försöker man få dem att verka i en eller annan riktning. Och när det gäller utbildningen av de här, så har England tagit en stor del, och Sverige har tagit en del också, när det gäller att utbilda de här gängen för att kunna hålla på med destabilisering av det rådande systemskicket, för att hålla så att säga en bra nivå på konflikten i landet, så att man kan fortsätta att exploatera landet. Det är ju inte så många som säger att det går och åker dit FN och sen blir det fred då, då. Det händer ju inte så ofta. Eller de svenska instruktörerna åker ner till någonstans var de åker.
Ja, och så blir det fred och bra där. Det händer ju inte så ofta då. Eller det har väl aldrig hänt kanske till och med. Och England har fyllt en ganska stor roll i det sammanhanget genom att hålla med instruktörsförbandet på SAS och sådär som har stått för instruktionerna i det. Och det här är naturligtvis lite förklenande kan man säga då, sådär att de engelska styrkorna helt enkelt, ja, de det är Afghanistan, Bahrain, Bangladesh, Kina, Colombia, Egypten, Irak, Israel, Maldiverna, Pakistan, Saudiarabien, Somalia, Sri Lanka, Sudan, Turkmenistan, Uzbekistan och Zimbabwe till exempel. Och sen är Oman, Qatar, Turkiet, Förenade Arabemiraten och Filippinerna då, då. Och kan man ju tänka sig, men det finns ju massor av de här kopplade hit, det finns de reguljära, men är det de reguljära enheterna? Det är inte det då. Utan det är hela tiden, eller allt som oftast är de här destabiliseringsentiteterna de man håller på med för att ställa till djävulskap då. Och vad har de alla de här upprabblade länderna gemensamt? De har ju naturligtvis ett ganska så stort behov av informationskontroll. Och så är vi tillbaka där igen då. Det är liksom 80% av det moderna kriget består alltså av informationshanteringen. Och då spelar telekominfrastrukturen ingen liten roll i sammanhanget. Om man dessutom så att säga sitter på styrningen av kraftförsörjningen, då kan man säga, då har man lite att hålla i. Helt säkert. Och naturligtvis, det är väl, ja, det är inte så vi har sagt det många gånger nu. Det är de här företagen hela tiden. Det är företagsintressena. Man kan ta, ja, Filippinerna till exempel. Engelsk stavning då. Och sen tar ni Ericsson efter. Vad hittar ni? Ja, samma som ni hittar överallt annars. Och så är det hela tiden. När, ja, våra svenska politiker och tidningar sitter och beklagar sig över situationen i Vitryssland eller Belarus och Lukashenkos göranden och låtanden, då har de fortfarande inte sagt ett ord om vem det är som står för avlyssningen rent tekniskt i det här. Och då ska man veta att så sent som 2010 så medgav ju Ericsson att de höll på med det där, men det var helt lagliga grejer de höll på med, tyckte de då. Och ja, det är väl som det är med den saken. Det är lite snävare i den förhandlingsfrihetskorridoren just nu, kan man lugnt säga. De sitter lite skrynkligt till, kort sagt. Och det har de rättligen förtjänat i det här laget. Och naturligtvis har vi då en hel skock med sådana här, vad ska vi kalla, ömma punkter för svenskt vidkommande. Och de rör ju naturligtvis inte utrikespolitiska talspersoner från de olika marionettpartierna. De berör ju inte dem i något som helst sammanhang alltså. Det är inte bara Hans Wallmark som inte gör det. Utan det gör ingen annan heller. Och vi kan kolla då vad det än egentligen handlar om. När ryska FSB arresterar misstänkta spioner då för gäller då, ja, kärnvapen och kärnhantering då. Eller uran, eller ja, vad heter det? Kärnkraftsfrågor då. Nukleär verksamhet. Så är det ju så att den som vann på det här spektaklet i Ukraina och Tjernobyl, det var ju någonting som hette Westinghouse, och det är ju liksom en ABB-kopplad historia, milt uttryckt. Det ska man också ha klart för sig. Och när det gäller Ukraina så är det bara att slå Ukraina på engelska och sen så slår man Ericsson och så får man upp det här igen. Inte svårare än så. Och sen kan man ta ABB och göra samma sak. Och så får man upp det här. Det är hela tiden det är samma. Inga andra. Och hittar man något som Alstom till exempel, då ska man ju veta då att då får man titta om det här Alstom, har det haft något samröre med ABB till exempel. ABB kanske har sålt någon verksamhet och helt plötsligt bara klev de av den verksamheten, det vill säga. Men då är det som vanligt, dels finns det preferensaktier för bolagsstyrning och dels finns det optioner. Så det här är ingenting nytt på något sätt. Det är precis som med Bosch-affären och de här grejerna vid andra världskriget. Det är ingen skillnad. Det är bara att gömma det här det handlar om. Det handlar om att verka utan att synas. The art of cloaking, med andra ord.
Och svårare än så är det faktiskt inte. Och det är bara liksom att vara en liten flitigt bi i den här vingården och gå igenom efterhand hela tiden, så får man faktiskt se att det är så här det förhåller sig. Och det här handlar som sagt nu om till stora delar om att försöka dölja att det här systemet har varit fullkomligt värdelöst, funktionsmässigt, mekaniskt från dag ett, och det är ingen skillnad mot nu, och det har man vetat om, och det är just det här att veta om att det är så här och inte ha gjort något åt det som innebär ett problem. Därför måste så att säga haveriet skyllas på någonting annat än att man har vetat om att det ska haverera. Det kommer inte gå. Naturligtvis inte. Och det är väl någonstans så att säga ganska långt gånget då när Hultqvist då som tycker att vid behov kan det bli aktuellt att agera till stöd för oppositionen. Ja, oavsett alltså, det låter inte särskilt respektfullt mot den vitryska befolkningens tyckande i alla fall, kan man ju säga. Att Sverige ska lägga sig i där. Det verkar ju lite tveksamt, men det finns inte så mycket att välja på. Varför finns det inte så mycket att välja på? Jo, som vi sa nyss, alltså av den anledningen att man har hållit på där en bra stund. Och man har hållit på med de här avlyssningarna och så vidare. Ja, men så länge Lukashenko spelar boll då, i en tillräcklig omfattning i de här sammanhangen. Ja, då var det en sak. Det är en helt annan sak när han börjar vrida sig mot Ryssland. Då är det en helt annan fråga, helt plötsligt. Och vi kan ju kallt konstatera då att amerikanska myndigheter gör vad de gör nu när det gäller utredning av den här typen av verksamhet som Investor har bedrivit till exempel. Eller för all del Lundin Oil och så vidare, men det är samma sfär, så det är inte så mycket att be för helt enkelt. Man kan säga att hela gänget där som har bidragit till Hillary Clinton Foundation, får man säga så, att de sorterar i samma så att säga intresseriktning helt enkelt. Och det är inte för Donald Trump. Så kan vi säga. Att de då reguljärt sett samarbetar Ryssland och USA nu är bara ytterligare ett sätt att beskriva att det är precis som på Johanna Joos bild där. De enheterna samverkar med de länderna eller entiteterna, de samverkar i det här för att bli av med den djupa staten och den djupa statens inflytande, för att deras egna länder ska bli suveräna länder, självständiga länder, och ha en bestämmande rätt värd namnet, att inte vara exploaterade av de här multinationella eller globala företagen på det sättet. Och ja, som sagt, det här, en av de här varianterna man har använt, det är ju islam. Och när det tillsätts kvinnor, många, ja, dussin nästan då, för att bestämma över Mecca och Medina, islams heliga platser, då börjar det ju liksom bli lite så där med den här förtryckarmentalitetens trovärdighet, helt enkelt. Samtidigt kommer det fram att liksom inom ramen för dygn alltså, då framkommer det då att svenska staten, alltså svenska samhället, bidrar alltså till sån här sunnisekteristisk extremism eller odlingen av det. Så man kan väl säga så här, när sunnisekteristisk extremism eller islamisk extremism är utrotad på jorden, i princip har försvunnit, ja, så kommer det fortfarande finnas kvar i Sverige, av den enkla anledningen att vi är en del av kärnan i det här som har så att säga uppmuntrat till de här jävla dumheterna och ingenting annat. Det är så enkelt är det bara. Det här är till för att skapa polarisering. Det är ingen tillfällighet att de här libyerna som låg bakom Lockerbie, de här, att de utbildades i Växjö. Och att Växjö har då någon slags centrum för den här typen av verksamhet. Det har varit gråvargar och fan och hans mormor hur länge som helst här nu, va. Och varför gör Erdogan som han gör, kommer ju ofta frågan då. Ja, det är också så här att först måste man homogenisera det här på något sätt först. Då kan man inte göra det direkt så här, utan det är som sagt, har man opinionen med sig, då kan man göra allt. Har man inte med sig kan man inte göra någonting. Och det gäller att göra det ena innan man gör det andra. Så.
Och uppenbart så är det ju så att när det gäller Saudiarabien så har Mohammed bin Salman, MBS, alltså han har inga utvecklade ambitioner på att bli någon religiös ledare och guru. Det är helt upphört. Och familjen Wahab ska vi bara inte tala om. De vill nog, men det är så att säga färdighaft med den delen nu. Ja. Och sen kommer det här så att säga ta en mer sekulär inriktning när väl den muslimska eller islamska världen är något mindre internt konfliktinriktad. Och sen kommer med stor sannolikhet den religionen att ta samma väg som alla andra religioner gör. Det är så. Och det här med trosmässigheten kan vi ta en sväng om också. Tro är någonting som varierar från individ till individ. Det finns inte två lika. Det gör inte det. Individen är någonting som betyder odelbar. Individ. Från latin alltså. Och det är det som är själva originaliteten i det här. Alltså finns det i princip lika många religioner som det finns människor. Och att då försöka göra någonting annat än att utgå ifrån det förhållandet att människor är individer. Och så att säga ha det som startpunkt för den vidare perspektivbildningen. Det verkar helt hål i huvudet. Och naturligtvis är det nödvändigt för att kunna härska genom söndring. Man måste klumpa ihop folk i grupper på det här sättet. Ismer och religioner fyller det syftet per funktionsmässig definition. Ingenting annat. Har aldrig någonsin varit på det. Inte sedan Athanasius dagar. Och Konstantin den store i början där på, ja, kan jag säga så här, 325 efter Kristus när synoden i Nicea, nicianska trosbekännelsen och så vidare. Det har bara varit det hela tiden. Det har inte varit någonting annat. Och det i sin tur bygger på makt. Ambitioner, maktambitioner. Och inte sällan då ekonomiska strävanden i grund och botten. Vi kan konstatera att det här går inte alla på lika mycket längre. Faktiskt noga räknat inte alls. Kreml är ju naturligtvis ganska pragmatiska i de här frågorna. Och för den sakens skull, precis som vi också säger, att folk måste ha rätten till sin tro. Så är det. Folk får tro, människor måste få tro på vilka tomtar och troll de vill. Så länge det inte går ut över andra. För då börjar cirkusen, helt enkelt. Religion måste bli en enskild företeelse. För det är bara det kan vara i grund och botten. Och det här är naturligtvis så att den kristna-ortodoxa kyrkan i Ryssland fyller sin roll därför också. Människor kan behöva det här med religion i den delen. Visst, det är så, och fine. Men det får liksom inte bli så att den här religionen kommer att utgöra ett förtryck mot andra människors lika rätt. Så kan man inte ha det, helt säkert. Och att Vladimir Putin inte skulle vara medveten om vilken roll som den djupa staten har spelat i Vitryssland eller Belarus, det kan vi ju bara glömma. Det är klart han vet det. Han satsar ju inte på att så att säga få en högre Ericsson-densitet i Ryssland utan att veta vad han håller på med. Såklart inte. Givetvis inte. Och han vet väl om att amerikanska justitiedepartementet har tillsynsrätt över Ericsson sedan det här avtalet i december när man gick med på förlikningen på 10 miljarder spänn. Det har ju liksom inte hans underrättelsetjänst missat att tala om för honom. Så är det inte. Precis som att han vet att Xi Jinpings regering i Kina har alltså utredningar igång mot Ericsson för sådana här olika licensavgifter för att kunna finnas i den telekominfrastrukturen. Men som sagt, Ericsson är liksom inte utslängd ur Kina. Och det beror på att det finns ett sånt jävla stort
förankringstryck där. Alltså, de håller på så länge. Samma sak i Ryssland. Det där är ingenting man tvättar ut på 2 minuter. Och i Indien, som vi sa i onsdagsklippet här, då, det är ju ingen idé ens. Så den enda vägen framåt i det här som egentligen i någon praktisk mening är genomförbar, det är alltså att man så styckar Ericsson och förstatligar det i respektive land. Det är liksom den enda vägen framåt om länderna ska kontrollera sin egen telekominfrastruktur. Och då är det ju som Mike Pompeo säger, om man låter någon annan göra det, då har man ju ingenting. Och om man låter man dem ha 5G också, då har man ju inte bara öppnat bakdörren, då har man öppnat ytterdörren och tagit bort hela fronten på kåken. Då är det fri insyn för det gänget. Och det blir alltså antingen så att antingen blir då Investor öppna världshärskare i någon form av diktatur här nu. Eller också blir det ju inte det. Det är de 2 alternativ, det är bara de 2 som finns, det finns inga andra. Och det behöver man ju liksom inte vara så där jävla smart för att fatta hur det kommer bli. Det kan bara bli på ett sätt. Och hur man väljer att spela upp det här, det kan man ju diskutera hit och dit, men i vart fall så, ja, underrättelsetjänsterna har ju naturligtvis en roll i det här och ja, man kommer ju att spela ut det här för, ja, dels kommer man spela ut det via Ukraina och dels kommer man tydligen att spela ut det via Danmark också. Vem kunde trott det? Danske Bank har naturligtvis inte sådär jävla mycket att sätta emot amerikanska skattemyndigheten och SEC, alltså Security Exchange Committee, alltså man, den myndighet som kollar de som handlar i dollar på FX-marknaden. Där har Danske Bank inte mycket att hålla emot. Och då kommer vi tillbaka till, fast vi kommer tillbaka till det där igen då, sen. Men vi kan ju säga så här att vi pratade ju om Japan då, Hirohito, och han fick ju så att säga Serafimerorden, han fyllde 18 år då. Och det här var ju liksom som det var i Japan. Och, men det var faktiskt inte bara så illa, utan det var mycket mer illa än så. Utan det var också så att han hade en farfar då, som hette Nobusuke Kishi. Och han tillhörde någonting som heter japanska svarta draken. Det kan man säga var då motsvarande då, ja, europeiska IG Farben då, eller amerikanska IG Farben fanns ju också sedan med. Alltså. Och ja, det var ju militär falang då. Och den här trevliga Nobusuke, han Kishi då, han gjorde en massa saker då. Och det här börjar man med, lustigt nog också, parallellt som man höll på med och införde BIS då. Och Japan betedde sig ganska illa mot Kina då på 30-talet, och man stod i FN då, eller Nationernas förbund då, och påstod att man ja, skulle då bete sig schysst och det skulle inte hända något. Man gjorde tvärtom hela tiden då, va. Lite likt det här med Hitler sen också, kan man säga. Och det kan ju bero på att det var samma regi naturligtvis. Det är ju så det är då. Och då, det handlade om då i Kina, var det råvarorna då som IG Farben behövde då i Asien. För det här var ju naturligtvis, det här världskriget var ju naturligtvis en sån, en stor planeringsgrej alltså. Det var många enheter där, och att det vart just axelmakterna, som axelmakter betraktat då, med Italien var ju en fascism då, och alltså säga, den mentala indoktrineringen i Japan, som vi sa från början, när de skämdes så mycket som att de inte hade krigat tillräckligt mycket då. Japanerna sa man då i tidningarna i Sverige i alla fall. Ja, det var ju så att, men det är klart att det hårt drillade, och självmordsfrekvensen är, alltså man har namn på rituella självmord, det säger ju lite grann om så säga, synen på liv och så, och vad som är vad och ära och såna här grejer och samurajer. Och det är klart att det fanns en planläggning bland social ingenjörskonst bakom det också, såklart då. Och japanerna då, ja, så att säga, de brydde sig inte mycket om västerlandet i det här, och ja, man la hela då Manchuriet i princip då under japansk förvaltning. Och man hade då sagt att det här skulle ju naturligtvis bara bli bra allting, och ja, så nu har man dragit sig tillbaka och minskat truppnärvaron och så vidare, så var det omvända då, ja, precis som vanligt.
Och då hade man då en premiärminister Inukai då som tyckte att det här var väl så där lagom helt enkelt då. Och han blev såklart mördad. Det mördades en hel del ministrar av det här svarta drakengänget. Men den här lustiga gubben då som vi nämner i början, han man kan väl säga så här, Nobusuke Kishida, han det kryper på alltså nu, det kan man säga. Nu kan ju inte ni gissa, men den här snubben är alltså en riktig dåre alltså, en riktig jävla tok alltså. Så han tyckte då att det här var ju ganska bra då att skälla ihop det här och så vidare som man gjorde då från kineserna. Och han la ihop då stat, militär, maffia och företagskarteller till något som kallades Saibatsu. Och man kan säga att det var institutionaliserad korruption. Rätt ordentligt också kan man väl säga, så där det byggde på krigsbrott och så där. Och det var inte bara en kines som dog, nej, utan det var alltså helt väcka, så det kanske inte funnits någon värre ens alltså. Och det tyckte då att lustigt nog så tyckte inte amerikanska militärdomstolar då att framförallt MacArthur då, att det där var inte någonting att hänga läpp för. Nej, det var inte det, nej. Och tyckte helt enkelt att Nobusuke Kishi var bäst lämpad att leda den japanska regeringen i efterkrigstiden, så han gick fri från alla anklagelser. Det är ju inte så bra kanske. Och varför sitter jag och ältar om det där då? Jo, det finns fan med någon som känner till det här. Det är helt jävla säkert. Han heter Shinzo Abe. Den japanska premiärministern som sitter nu. Det här var hans farfar. Det är ju liksom inte sådär alltså att det är samma lilla gäng igen alltså, även när det kommer till Japan, ingenting annat. Det här vet naturligtvis väldigt många insatta människor om alltså. De som inte vet om det är kort sagt inte särskilt insatta. Och han har gjort den här fantastiska Abenomics, det vill säga att den japanska centralbanken då, BOJ där, BOJ, köper in alla finansiella tillgångar och lägger det i sina balansräkningar för att inte hela ekonomin ska kollapsa. En fantastisk plan. Den här fantastiska planen, den är påkommen av en ganska hårt styrd ekonom som heter Paul Krugman. Han har fått Stockholmsskolans Nobelpris, alltså Svenska Riksbankens Nobelpris i ekonomi. Och hur det här egentligen kunde bli så här tokigt utan att de sa något, det kan man ju ställa sig frågan. Och att det var tokigt på det sättet, det visste man ju också så här. Det finns ju många saker, folk som har försagt sig också. Och det kommer fram nu. Och i det här så är det naturligtvis så att för att hela det här jävla skitsystemet som är skuldmättat nu skulle kunna införas överhuvudtaget, så var det ju då tre olika saker som man då som skulle inträffa då. Det var att det tyska banksystemet måste reformeras, det var att kronan måste, eller vad säger jag, pundet måste lösas från guldet, och sen måste Kryger bort helt enkelt. Och det här visste då nationalekonomerna om innan. Ja, man kan väl säga så här att i början på 1932 så stod i vart fall en av de mera framstående schweiziska nationalekonomerna, då stod han fast vid att det är bara Kryger kvar och han kommer snart att försvinna.
Ja, innan han var död, visste du. Och det är ju lite anmärkningsvärt, kan man tycka. Hur han kunde veta det. Men det var i alla fall så. Och det är väl också ganska sådär typiskt just nu att svenskarna kanske är de människor eller den befolkning som begriper minst av de här historiska förloppen. Och ändå har man suttit precis mitt i soppan alltså. Det kan man ju tycka är lite anmärkningsvärt då. Vi ska väl inte hänga läpp för det, utan det är väl bara att ta tag i det här som sagt. Och det är ju naturligtvis inte bara i Japan eller någon annan. Alltså det här har ju varit globalt länge, och man kan väl säga att nu börjar det läcka ut saker från det forna Restjugoslavien, alltså det forna Jugoslavien, på det sättet. Det är inte alls så att Sverige saknade någon roll där. Egentligen kan man börja, man kan inte ha Sverige en roll, det är bara leta reda på, finns informationsflödeskontrollen där, finns telekominfrastrukturen där på något sätt? Ja, det är ju samma gäng, det är ju inget annat. Vi har ett telefonbolag som håller på med sånt där. Ja visst, okej då. Delas som ner, men det är sambolag, eller det är samägande bolag där. Så det gills inte riktigt. Det är samma sak ändå. Liksom, patenten ligger där de ligger. Och då blir det licensavgifter och så vidare. Då blir det gungor och karuseller. Men hur som helst, man kan titta. Hittar man telefonerna i det här, då kan man vara säker på att 80% av det moderna kriget ligger i risken för att vi kan kontrollera samma part som vanligt. Och det är ju ingen liten del i det här. Det kan man inte bortse ifrån. Hur gärna de här muslimhatarna vill att det ska vara en religiös fråga vad fan det här handlar om. Det är ju inte det, det är ju naturresurser. Det är ju ingen slump att de här bidragsgivarna till Hillary Clinton Foundation, bland de största där, fick en massa utvinningsrätter i Balkan. Det är ju ingen tillfällighet. Såklart inte. Självklart inte. Några satt på avlyssningen och fick informationsförsteg. Ja, det är ju inte så svårt att göra bra affärer om man hela tiden vet vad de andra gör. Det är liksom inga konstigheter. Affärer bygger på informationsfördelar, om de ska vara bra eller dåliga. Och ja, alla vet att Carl Bildt var en drivande person där nere i olika sammanhang och inte särskilt populär där nere nu av en eller annan anledning, och det kommer bli flera av de anledningarna som kommer att, så att säga, accentuerats i vad som nu kommer. Det här är ju som att betrakta då ett meteornedslag i slow motion, alltså det blir bara dummare. När det gäller amerikanska kommande presidentvalet så är det ju faktiskt lite tokigt nu alltså. Joe Biden ska alltså inte hålla debatter, men ja, någon form av motanförande till det här konventet som republikanerna är, ska alltså hållas av Kamala Harris. Jaha, men Joe Biden ska bli president. Jaha, ja, som sagt, det är vad det är helt enkelt. Det här hemma är ju då teatern i full gång, såklart. Det finns ju inget annat med bröd- och skådespelsgycklarna. Två sådana här bröd- och skådespelsgycklare är naturligtvis Jan Geo och Leif G.W. Persson. Kända romanförfattare i det här landet. Och dessutom båda två på något vis inblandade i, ja, så att säga, ganska tvivelaktiga hanteringar initialt i sina offentliga karaktär, eller karriär då. Man tar Jan Guillou till exempel där med IB-affären som inte var hans, så att säga, förtjänst att den dök upp, utan det var en annan journalist som heter Peter Bratt. Och sen har vi då Leif G.W. Persson då, som var då, ja, handgången man åt då Carl Persson, som var rikspolischef och fick då avgå i samband med den här bordellaffären med Geijer. Och det är lite komiskt sådär, för det blir ju så att landet, eller Sverige, är ju litet på det viset då. Sen blev de här två då, de blev lyfta då medialt, och sen fick de en otroligt stark
opinionsbildande påverkanskraft, alltså eller möjlighet, gav så märkligt stort utrymme. Alltså, det var ju en väldig hås kring alla de här böckerna som har, de har skrivit då, va? Och ja, som sagt, redan där måste man liksom någonstans tänka sig att det här är ju lite märkligt ändå, va? För om man tittar på Jan Guillou till exempel, så har ju han då hållit på med, ja, underrättelsetjänster, och framförallt de militära delarna med T-kontoret och det här, sen som IB och sen Birger Elmer och de här och Tede Palm och det gänget. Och men i de här grejerna så har han glömt då att redovisa. Han har ju verkligen inte sökt sig vidare i vad skulle det här kunna innebära för någonting ur ett större perspektiv. Och då kan man ju säga så här, att det här militära underrättelsetjänstkollektivet var ju inte sådär skitlångt ifrån Stay Behind-rörelsen. Och Stay Behind-rörelsen, de satt ju i Thulehuset. Så var det ju. Det är ju konstigt. Det är ett Thulehus som sen blev ett Skandiahus. Eller kallas för Skandiahuset. Thuleförsäkring startades av Olof Palmes farfar. Ja, utanför det här huset så blir Olof Palme skjuten. Och ingen kan väl påstå att de inte har åtminstone hört talas om att Leif G.W. Persson har uttalat sig i den här frågan någon gång. De har hela tiden funnits någonstans i ytterkanterna på det här. Men ändå har de uppenbarligen haft mer insyn än vad de har velat förmedla. Så att de här två lökarna nu då, helt plötsligt, blir osams, eller försöker, ja, så att säga, medierna försöker göra det till att de är osams. Och Jan Guillou kallar då Leif G.W. Persson för en girebuk, och den buken han har, den är naturligtvis en massa synpunkter på, men den kan ju vara stor och sådär, alltså, men nu är det en girig liksom, och ingen kan väl tro att Jan Guillou är girig, och så skyller han ju då på att man blir osams med GV, så är man osams. Så det här är ju otroligt konstigt, därför att när det gäller Jan Guillou så vet ni, med Peter Bratt då, som kom på det här, de är inte någon jävla kontanta längre. Och sen den här, när man gjorde de här till de så här mediala ikoner då, Guillou och Persson där, så hade man ju till och med tv-program med de här två byfånarna, alltså. Ja, och ja, vad ska man säga, grabbarna på Fagerhult. Macho liksom. Ja, får man ju. Alltså jag skulle vilja se någon av de där två lökarna kommunicera sin sexualitet med en kvinna, om jag uttrycker mig som så, alltså. Kanske ändå inte, va? Nej, det slipper man hellre att höra liksom. Helt säkert. Och ja, har någon förresten hört dem kritisera Investor någon gång, någon av dem? Men har de inte gjort, nej. Nej. De kanske inte visste om det med telefonerna. Ja, men Jan Guillou borde veta om det. Han höll ju ändå på med militär underrättelse. Nej, det har inte varit så mycket på den boken. Varför inte det då? Om det nu är så viktigt, eller kanske det är så viktigt. Ja, det där är dags att tänka till lite på. Det fanns ju en kille på Fagerhult här också då, Per Lorentzon. Han var tydligen inte av samma, så att säga, psykosociala kaliber eller disposition. Han var evigt noga med det här med formuleringarna, vilka infallsvinklar och vilka opinionsbildningseffekter det här skulle få där man satt i tryck då. Och det gick till och med så långt så på hans nekrolog, han dog väldigt konstigt där, om det var 2002, jag för mig det var. Och Jan Scherman då skrev en jättelång nekrolog i Dagens Nyheter. Och det var liksom ett överspel som hette duga där då, helt säkert. Och ja, han var väl ingen bra opinionsbildningsslav helt enkelt, och det gällde ju också för Peter Bratt. Han var inte heller någon sån där som vek sig på det sättet, men så hamnar de ju som de hamnar också, såklart, givetvis. Och ja, det finns ju en hel del saker som
borde ha kommit upp i de där sammanhangen som uppenbarligen inte har kommit. Och ändå är det ju liksom att de här inte har kunnat koppla samman sig i det här. Det är ju närmast häpnadsväckande. Jag menar, Jan Guillou sitter där och håller på med det. Han måste väl ha upptäckt att Stay Behind fanns, för fan. Ja. Om det nu är ett Stay Behind-spår som till och med då, ja, chefen för Riksrevisionsverket då var hon väl då, Alenius. Jag menar, skulle han ha missat det här på något vis då? Men han vet väl att Reinhard Gehlen var nazisternas underrättelsetjänstchef och att han blev västtysk underrättelsetjänstchef sen. Ja, men det är klart han vet det. Men de här, det finns ingen liksom, utan det blir någon annan sån här som Katz Falk och sån här som börjar rota det där. Och hon trillar i Hammarbykanalen och med bilen då, då. Och så vidare. Det är ju jättemärkligt alltså. Men det blir, har hela tiden blivit på det här tokiga sättet. Och ja, det verkar väl som att Tulehuset och Stay Behind inte riktigt kommer lämna Sverige i fred då då. Internationella medier upptäcker naturligtvis den jävla Kalle Anka-cirkusen i Vitryssland. Och det är naturligtvis bara en tidsfråga innan de klarar av att räkna ut att ja, men nu har ju han varit diktator hur länge som helst. Vem fan sköter telefonerna? Ja, och så står de värsta gaphalsarna där som vill ha mest sanktioner nu då. Sverige. Mhm. Det är ingen risk att du kommer undan på den om vi säger som så då. Och om dessutom kommer fram då att ABB har hand om styrningen av kraftförsörjningen, ja då är det ju bara vad det är. När det gäller NATO så är ju det så att säga också en exekutiv arm i de här sammanhangen. Det gäller ju att sätta NATO-förband på platser där man så att säga ska etablera ofred då då. För att kunna hålla igång den här destabiliseringen. Det är ju det. Och när man väl sätter dit något så blir det naturligtvis så att det kommer en del instruktörsförband som tar hand om miliser också. Det är ju så att säga vägen in i det där. FN är naturligtvis vrålkorrumperat och då har man ett FN-mandat att åka på. Allt som oftast och ja, då blir det vad det blir helt enkelt. Det är inte så mycket att be för, helt klart. När... ja, vi har ju sagt att NATO kommer att haverera precis som EU och att Israel i sin nuvarande form, det är vad det är liksom. Och ja, det kommer att bli så helt enkelt och det kan inte bli på något annat sätt. När den här häromdagen då, den här underrättelsetjänstchefen torskade så sa ju vi att det här har vi minsann inte sett det sista av. Nej, det hade vi inte. För nu är det jättebra här, för nu visade sig att ja, det är en rapport som har kommit nu och de har avslöjat ett omfattande samarbete mellan den danska militära underrättelsetjänsten och Amerikas största och mäktigaste underrättelsetjänst NSA. Vänta nu här. Var inte den där med Snowden där? Och var inte den där med Swedish Kings of Cyber War? Och så här, jo, men förresten, Danmark där, de hade några telefoner också som man, de hade väl liksom ja, hur var det där då? De hade kanske någon som är samma som Grönland också förresten, var det inte så? Jo, det var det, ja. Mm. Och man kan säga så här, när de börjar hänga ut dansk underrättelsetjänst och stänger av danska underrättelsetjänstchefer för att ha fuskat då med, ja, spelat in dansk, vanliga danskars telefonsamtal och textmeddelanden och så vidare och så här. Och dessutom underlåtit och rapportera olika typer av spionering mot, eller spionverksamhet mot Danmark och danska företag. Då kan man säga så här att steget till Arsenalsgatan 8 har inte varit så mycket kortare i alla fall. Men lugn, det kommer närmare. Helt säkert. Och ja, där 5G ska vara utrullat i Danmark eller Köpenhamn då i vart fall som vi har förstått det under oktober. Och ja,
Man säger så här, i slutet av 2020 ska det vara full täckning över hela Danmark. Det säger väl lite om hur bråttom det här har varit då. Och ja, vi får väl se hur det blir med vad i det här. Och som sagt, det amerikanska valet är naturligtvis en stor fråga i det här. Det kommer att bli enorma förändringar. Och sen är det naturligtvis svårt att säga exakt om Vitryssland, Ukraina eller Danmark eller den här tokkärringen som är revolutionsledare i Vitryssland som sitter i Litauen där hela det juridiska systemet är betalt av Knut och Alice Wallbergs utbildning i det systemet har ju varit betalt sedan länge då tillbaka av Knut och Alice Wallbergs stiftelse. Eller ja, frikostigt bidragsgivarna kan vi väl nöja oss med att säga. Okej. Okay. Ja. Och det är klart att det sätter sina spår. Så det är ingen slump att de hamnar där. Och som sagt, att Lukashenko skulle vara så korkad att han tog och satte alla opinion emot sig. Det är han ju inte. Det finns ju inte någon som rör ett hår på hennes huvud ens. Inte nära. Och att svenska journalister blir gripna i Vitryssland nu. Det kan man väl vara tämligen förvissad om. De är nog rätt så uppsåtligt ditkomna i den situationen, skulle jag vilja påstå. För om det inte fanns någonting att klaga på Lukashenko, då är det ju vad det är liksom. Så det får bli lite så där billig spionverksamhet som ger lite lätta påföljder helt enkelt. Som ändå är tillräckliga för att den vitryska eller belaruska regeringen måste agera. Såklart, det får bli ett billigt bondeoffer. Kort sagt, det måste till i det. Annars, går inte det där. Utländska medier skrattar naturligtvis ihjäl oss när vi betalar för extrem islamism och det är lite signifikativt. Annars så pratar man om sekulariseringen av islam och lustigt nog så tar man upp Sverige i sammanhanget tvärtom. Ungefär som med corona skulle man kunna säga. Då. Och det är väl ingenting att hoppas på att våra folkvalda kommer att agera på något annat sätt än vad de har gjort. För det har de minst haft tid på sig att göra. Och håller man käften fortfarande när de börjar stänga av de danska underrättelsetjänstcheferna och telekominfrastrukturen är då så där kontrollerad av Ericsson som har inte bara bakdörren enligt Mike Pompeo utan då har hela frontväggen bortopererad. De har tillgång till allting alltså. Ja, då är det väl som det är kort sagt i bananmonarkin Sverige. Och vi är glada och vi är tacksamma för att ni gör vad ni gör och hjälper till. Det här går naturligtvis ännu bättre och ännu snabbare för varje klipp vi lägger ut och det är vi väldigt glada för. Men som sagt, vi är extra tacksamma för era benägna bistånd i olika frågor när det gäller då Swish, Patreon. Följ framförallt YouTube-kanalen och be era vänner göra detsamma och följ karlnorberg.se. Och med det så tar vi väl en liten paus och nu hoppas jag att jag inte behöver göra om det här för att bli fan tokig alltså. Ja, men okej, vi säger väl så en trevlig